Miltex Prestanda 5 är en högkvalitativ premiumfärg. Med Miltex Prestanda 5 räcker två strykningar utan grundfärg för att skapa en helmatt yta med hög slitstyrka. För att få helmatta och släta väggytor är det viktigt att välja en rollerhylsa som är avsedd för detta. Vi rekommenderar Mäster, Guld Micromax eller motsvarande. Det är viktigt att arbeta in färgen ordentligt i rullen för att få upp maximalt med färg på väggen. Måla jämnt och flödigt och ta en del av väggen i taget. Var noga med att efterrulla ytan. Gå sedan vidare och upprepa proceduren. Låt ytan torka. Upprepa samma procedur för andra strykningen.